och välkomna till Replay, ett litet specialavsnitt. Vi sitter faktiskt här i en ny härlig studio som vi precis byggde. Jag har med mig Orb. Tjena. Simon Lucetti. Och Pavi. Och vi kommer faktiskt köra en liten unboxing av en liten grej. PlayStation 4. Som vi ska unboxa, vi ska också testa och gibba lite på den. Kolla kontrollerna, kolla lite hårdvara, se hur den levererar. Men innan vi gör det så måste vi ju kolla vad som har hänt på kanalen. Absolut, den här veckan. Absolut. Har ni haft koll? Stenkoll. Men jag stänger över till Pavi. Ja, alltså vi har ju kollat på Duality Gaming, har kört schack på Minecraft. Den ja, det är det som är kul med Minecraft. Man kan liksom köra spel i ett spel, vilket gör att det finns hur mycket som helst. Gameception. Det blir ju, alltså möjligheterna är ju oändliga. Ja, att bygga ett spel i ett spel. Ja, det är häftigt. Alltså man flyger upp och så ser man det här schackbrädet och så klickar man där och där. Det är coolt, så det borde ni kolla in, verkligen. Verkligen. Anders Kjell har också laddat upp en BF4-video när han snipar, snackar om snipingen. Det är ju lite konstig hit detection, netcode. På det är väl det alla BF4. Säger. Jag hatar, alltså såhär, skotten ska connecta när man snipar. Men Anders har lite tips och lite lösningar på det där. Att det handlar mycket om straight pull bolten där också. Ja. Då måste jag kolla in den, för jag, det, är såhär, alltså, det går inte. Det är frustrerande alltså. Som tusan alltså. Så den kan man kolla in. Det handlar lite om att... Alltså man måste stå helt stilla och om man köper straight pull bolt som gör att man kan ladda om medan man siktar. Det gör att du kan ladda om också lite snabbare. Alltså mantla nästa kula och då missar du mer skott. Ganska jobbigt. Och prop hunt. Det prop har vi hunt. Försökt spela en gång. Vi har försökt spela det, men jag var så... Alltså det var som med en massa randoms. Men Duality Gaming och Sveriges T styrde upp en riktigt feting lobby precis, med prop hunt. Precis. Ja, det är alltid kul att späcka liksom och se det ut när prop de gömmer sig. Ja, men det är såhär, alltså, en liten snusdosa som gömmer sig någonstans eller någonting liksom. Men man ska ju vara, eller så tar man det mest obvious, alltså något stort som såhär, som man bara springer förbi som man inte tror är en fiende liksom. Har du spelat prop? Har du spelat Battlefield? Ja. Men du spelar Minecraft har du spelat? Nej, inte Minecraft. Nej, bra. Det är bara här för den här. Det är bara här för PS4-allt. Det kommer ta ett tag där. Men har ni sett någon feta videos på tuben då? Nej, för jag har redan sett en fet video. Eller ja. Pabby egentligen, det är våran kompis som är helt sinnessjuk när han spelar BF4. Han är grym. Men grejen är att han försöker på sig saker som en normal människa skulle göra. Men han gör ju det där och träffar. Alltså i just det här klippet så spelar faktiskt jag han. Han är en estländsk snubbe också som bara helt random twittrade till mig och hjälpte mig med ett grafikkortsproblem. Och så har vi börjat spela. Och sen så har han ett jet bakom sig. Inte för att spoila nu. Som jagar honom. Och så hoppar han ut och jättet flyger ovanför han. Och han träffar. Och jag bara ligger i vattnet och simmar och typ ser. Man kollar in. Ja, det är fan så här. Jag bara, I watched that. Man får ju så här härlig. Det är en bra, det är en fet video. Den är väldigt kort också. Väldigt lämplig att bara kolla in och ta en break på, kan man säga. Nu ska vi gå på det roliga. Sminktips. Sminktips med Replay. Kör nu. Jag börjar ju. Jag gillar ju det här. Nu får ni ta och öppna. PlayStation 4, vi har 500 gigs inbyggd hårddisk. Och sen så har vi också fått ett kit med spel som ligger där borta. Kan inte du hämta det, Orb, bara? Okej, börja Simon. Jag vet att du som är så sugen på det här. Jag börjar nu. Nu har jag har öppnat den första biten. Jag får gräva kan vi få text på Simon? Ja, precis. Ja. Visa det där, visa. För this is for the players, PS4. Så vi har, det är alltså, det här vill jag hellre öppna. Jag är, måste ändå ta det en sak i taget. Det här är ett gäng med olika spel, jag tror det är fem olika spel vi har fått här. Som är några launchspel till PlayStation 4, bland annat är Killzone här inne. Så vi ska ta och kolla på det lite senare, när vi också gamar. Men Simon, ta för dig lite här nu. Jag tror du kan lyfta. Lyft upp den. Jag hjälper dig att lyfta för att jag klarar inte av det. Jag tänkte visa att jag kan behålla kartongen. Nej, jag tänkte precis att jag äger sak. Den där. Ja! Och så bara, jag köpte just ett PlayStation 4. Så blir rånad på vägen. På en kartong. Ja, på en kartong. Okej, jag är klar med kartongen nu. Men kan vi inte, sen så måste vi kommentera på den här glada snubben med headsetet. Ja, här glad. Han är ju sjukt. Vänta, innan vi hejar upp den så ska vi göra något ljud. Måste köra sån här, kom igen. Ja, exakt. Simba.
Vi tänker Simon så här. Mm. Har du, visst var det roligt Simon med Ambassad? Det var kul. Ja. Här har vi alltså, tog du kontrollen? Fan, ett bord hade inte, nej vad snackar du om? En bord, kan vi inte som, är det en pall eller en stol? Nej det går. Uppstyrt. Ja, uppstyrt. Ska vi läsa bruksmanualen? Ja, den kör vi, hela. Men vänta, det är nu viktigt. Nu går jag på det här. Japp, jag kör kontrollen här. Oh. Ja, fan, jag fick sladdarna. Vilken nitlott du drog. Nu drog jag drog ju the main piece alltså. Titta här. Vi har kolla hur vi kopplar in den. Ja. Jag tar bort det här nu. Ja, ta bort plasten. Willkommen in der Welt von PlayStation. Med dieser Praktischen... Kan du inte tyska? Ja, det är bra faktiskt. Nu tar jag bort... 3 år av tyska och jag kan inte... Den är ju sexy alltså. Alltså nu när förra... Ja, den är faktiskt. Nu när current gen ändå liksom ligger bakom oss. Mm. Så... Alltså fan vilken förbättring det är måste jag säga. Vilken, den här. Men du tycker grym, inte alltså. Att den är skön, eller snygg? Jo, eller vad jag gillar den. Jag gillar den som tusan. Nej, jag spelar liksom PC och jag tycker att den är... Mm. Ja, här har vi den alltså. PlayStation 4. Eller det är risken. Fattar ni att den är jäkligt snygg alltså. Den är faktiskt snygg. Ska vi, okej, framsidan. Kan du öppna den? Vadå? Du vill bara stoppa in en skiva. Ja, exakt. Vi kollar väl på baksidan. Det är ändå så här... LPs. Man lyfter upp hela... Ja, exakt. Mm, här har vi baksidan. Det här är ändå det som är mest intressant. Mm. Bara vanlig ström. Var det då? Vad heter du? Du har ju ett namn för det där. Ja, apparatkabel. En apparatkabel. Vet ni inte vad en apparatkabel är? Det är som man har till en kaffekokare, fast det är en mindre variant av den. Ja, men, är alltså jag har typ så här 55 apparatkablar, för jag tappar bort dem och så köper jag nya sen när jag hittar dem nya. Så här. HDMI, det är ju skitbra. Inget jäkla mer komponent ut alltså. Inget AV ut. Men vad var det om jag hörde om, nu är jag värsta PC-grabben, men alltså du snackade om att PlayStation skulle vara så här, man skulle inte kunna spela in gameplay för att det fanns ingen HDMI, men de la till det, eller vad var det? Nej, på PlayStation 3 har det funnits HDCP, som är så här HD Capture. Alltså så här, du har inte kunnat capat om du inte har kört komponent ut. Mm. Ja, okay, så nu har de tagit bort det. Så att allt, det är skitbra för oss YouTubers. Så att om du kör med PlayStation, både Xbox One och PS4 har stöd för HDMI Capture. Om något så är det smart för det. Det kan inte vara en jobbig grej att lägga till när det är så här. Men här har de en aux in. Kan vi kolla, eller aux ut eller aux in? Kan det vara en aux liksom? För att det är ju jag har aldrig sett den där utgången förut. Vilken då, får se. Kolla den här. Det där ser nästan ut som en mini-display. Gör det verkligen? Eller hur? En sån här, fast lite större. Ja, men mini, klassiskt mini, vanligt klart. LAN. Och sen har vi en digital ljud ut också. Optical. Mm. Vilket är spännande. Jag har sett några instruktionsvideos redan nu på hur man kopplar upp sina Astros och sånt där. Med USB-ingångarna här inne. Och så väljer man liksom klassiska. Man kör PS3 och man kör Astro. Då måste man ju välja det som är ut alltså. Jag tänker inte släppa det här. Kan jag få känna på kontrollen så får du känna på den här? Vi byter. Mm, vi byter. Måste säga, vill du också ha med Simon? Mm. Äntligen måste jag säga, kan man koppla in hörlurar där? Ja, det är helt sinnessjukt. Alltså, det tog några år. Men vänta, den är väl inte trådlös, eller? Nej, du kan ju köra. Men det är ju det som är meningen. Du laddar den så kan den ju vara trådlös liksom, länge. Nej, alltså. jag tror inte på trådlös. Du vet att jag har en kompis som köpte gaming. PS3 och klagade på att sladden var kort. Den är ju avskort. Jo, men han trodde att den var... Han visste inte att den var trådlös. Han trodde att den alltid hörde det. Han bara, fan vad nära man måste vara tvn eller någonting. Bara, alltså, det kan ju bara koppla loss. Men det är som samma när jag typ gick på typ så här Elgiganten en gång. Så var det en snubbe som bara, ja, men du vet att man inte kan få HD på komponent. Alltså jag bara... Kanske inte full HD, men... Nej, du kan ju inte få real 1080p, men du kan få 720. Jag bara... Eller 1080i. Ja, 1080i. Det är ju 1080 fast utan progressive och 60 fps. Så det är pass-through. Den är bättre. Ska vi spontana reaktioner på kontrollen? Det är ju som du sa. Mm. Sjuk förbättring från förra kontrollen måste jag säga. Ja. Riktigt. Men det finns ingen start-knapp. Har den liksom på den här? Just det. Kanske. Det är den här liksom så här DJ-grejen. Eller det är inte... Det är för DJ Hero. Nej, men det här kommer ju så här guiden. Så här, PlayStation-guiden. Ja, exakt. DJ Hero. Chicky. Ja. Det är ju klar förbättring. Och sen, vet du någonting om den här share-funktionen? Det är väl för sådär screenshots och... Mm, man ska kunna, tror jag, precis screenshotta typ Facebook, eller ja. Kanske spela in lite video och sen på en gång liksom kunna köra. Jag har sett folk som har streamat från deras PS4 och det ser bra ut.
Nej. Alltså, jo, men från den in-game-funktionen som de har. Inbyggd. Ja, men den inbyggda... Men får se, för som man streamar direkt till Twitch. Ah. Det var inte... Tidigare när de försökte fixa så här... De, som Black Ops 2 till exempel hade det. Ah, det var ju inget bra någonstans. Nej. Men det här såg faktiskt okej ut. Men då var det... Det var ju uppstyrt av Sony. Ah, så att de lägger väl kanske in lite extra då för att det ska se bra ut. Kanske. Men det såg helt okej ut. Alltså. Det är ändå, om något sånt, när det väl börjar funka, då kan ju liksom så här, gemene man börja streama. Jo, men det är det jag menar. Man behöver liksom, inte sätta upp massa... Man behöver inte en PC, man behöver inte ett capture card. Då kan man liksom så här, trycka på... Det är så här, man behöver ju då en kamera för att, eller så här, om man vill ha det, liksom så här face. Men det är ändå, det är lite överkurs. Det är ju det där, alltså. Spelen då? The Games. Döp. Det var min excited... Nej, men gör så här. Drumroll. Okej, nu öppnar den. Antiklimax. Du har inga spel. Ingen snygg liten låda måste jag säga. Vill ha? Men jag lägger ner den. Lägg den där, Tobias. Ja, jag lägger den där. Det här är liksom en nu möts vi. Glas, nu möts vi av en ruta här. Nej, men vad? Det håller. Nu möts vi av en ruta. Och ska vi ställa den på saker? Här. Smart, snyggt. Vänta, vad stod det? Och så här har vi en till instruktionsmanual som vi också kan läsa. Jag ska ställa upp den i så här vardagsrummet. PlayStation 4. For the players. Det är deras hashtag. Med en 4 istället för 4. Ja, fan vad intressant den där. Lead speak. Och här har vi, det är lite kit, det är liksom en bundle. Det luktar så här nytt, det luktar så här new car smell. Det luktar så här asiatisk fabrik. China. Yeah. Jag hoppas att de har fått bra betalt. Ja. Oj, här har vi. Jag höll på att öppna. Oh, okej, spelen som följer med i vårat kit här som vi också kommer kunna spela nu. Lego, Marvel, Super Heroes, Knack, vet inte vad det är. Killzone, Shadowfall som ändå är Killzone exklusiv. 2-3 har jag spelat. Alltså det är ju liksom FPS. Jag såg det på GameX här i Stockholm och det såg riktigt fett ut. Alltså grafiken ser väldigt bra ut tycker jag. Inte lite deras Halo nästan? Det är deras, liksom Sonys, Playstations egna titel. COD Ghost, som vi redan har spelat allihopa. Och Assassin's Creed Black Flag, som jag ändå väldigt sugen på att spela. Alltså jag har inte spelat Assassin's Creed sedan 2:an för jag tycker det var väldigt samma. Men nu tycker jag ändå så där det är på next gen Pirates så känns det. Ja, men Pirates är roligt. Jag alltid vill man inte alltid vara en pirate. Det är som en sån här naughty så här som man bara centerfold. Oh my god. Damn. Okej. Okay. Som säljer som säljer spel så öppnar rocken istället. Vilka vill ha? Ja, precis. Just det. Och nu är det ju det här PlayStation Plus. Så hur fungerar det egentligen? Det är typ som Xbox Live. Man måste ha det. Man måste betala för att spela online nu. Ja, exakt. Vilket vi får väl säga, det är 90 dagar fick vi med här nu. Nice. Så fast det är inte bara, det är också det som är PlayStation Plus, vilket är att man får ganska mycket gratis spel. Ja. Och varje månad får man nya spel. Ja, precis, men då så man slipper, man kan bara få lite nya så här inte bara online Nej, precis. Spel också. Fan vad bra. Bra deals. Men vad, förutom de här spelen som vi fick med nu, vad ser ni fram emot? Vad skedde du då? Jaha. Fucking sneaky back. Har ni några spel som ni har koll på till som droppat i PlayStation? Simon, du som är hardcore Sony. Nu, jag vill bara spela nu. Du vill bara spela nu? Ska vi dra igång och gibba lite? Ja, jag tycker det. Absolut. Så, för jag vill testa ut den här in action. Ja, det är konstigt att det är DualShock. Jag slår ju av vibration så fort jag får tag i en handkontroll. Jag bara, men det måste ju bara vara i vägen när du spelar online shooters i alla fall. Ja, du blir bara störd. Ja, det är så här, om möjligtvis om du spelar en kampanj och du vill verkligen känna det, men du kan ju inte sikta. Liksom, du skakar ju sönder på reumatism. Du blir så här, Michael J. Fox. Oh, too far? Yeah, probably. Nu, vi hookar upp det. Nu håller vi, jag vet inte, vi fick inte igång Killzone. Vi kom in i en massa typ små robotar. Ja, men det, jag tror att det är en introduktion till själva PlayStation 24. Ja, det är du som gör det. Jag vet att du ser det. Så att nu kommer man väl få lära sig hur man ska väl ta död på några PlayStation babies. Just det, om du såhär, du kan såhär suga in dem och sånt sen. Jo, men det är jag tänkte väl, det kommer från ingenstans. Dom, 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 dom,
Ja, jag är läsk. Vi jämt har läsk. 3%. Okej, vad ska du ha? Läsk. Det här är jättebra. Fan vad coolt. Jag är så taggad alltså. Det här kommer bli så himla häftigt. Och allting går bara helt smärtfritt. Nu kör vi. Nu kör vi. Åh! Visst, vi hör ju. Jag har någonting. Nu har de inte dubbat på svenska. Jag bara frågar. Kan man skippa här? Sorry. Nej, du ser story. Story nu är ju alltid det. Där okej. Okay. Jag älskar det ju skett. Ja, det är ju skett det jag bästa jag vet. Kisar med ögonen så blir det fel det. Om man sitter här med ena ögonen så blir det fel det. Det är på riktigt. Nej, men du ska göra så här när du kollar i kors. Jag gjorde inte det. Ja, men, jo. Det känns kontrollen så här. Ja, så jag gör det ändå. Ja, nu har du inte spelat. Har du känt den här mycket? Ja, det har jag. Gör något, Simon, gör något. Ja, du gör mig från. Kolla in det här, grabbar. Oh shit, kolla kill. Ja, nu ska vi testa Ghost. Nu ska vi spela lite Ghost på Next Gen. Varnar inte den här för ett tag sedan, eller för typ så 2 timmar sedan, att den hade slut batteri nästan. Men den håller ändå fortfarande. Nu är det vi spelar cranked, vi spelar mot squads, vi spelar mot bottar. Ta en dumma där, mamma. Kom igen. Du måste ju få en gunstrike nu alltså. Okej, nu vill jag ge dig lite tips. Vill du stanna på utsidan av kartan? Ja, men jag har ju för frag på. Ja, men när du springer på mitten av gatan, eftersom du har 9 mot dig, så är det inte rätt bra oss. Då får du tänka på det till det. Okay. Men det flyger, jag tycker fan att det är på, för alltså det flyger på bra. Han blev dödad av en annan kille. Jag springer nog fram med kameran och förstör hela infen. Och nu har vi Types som hoppar på här. Nu är Types som tar stryk på grann. Och nu blir det action. Ja, nu har vi fått spela ett tag, grabbar. Yes. Ja. Jag såg den inte först. Jag vill också vara med här. Vi har unboxat PlayStation 4, vi har testat lite spel här. Det är klart att det kommer ta lite om banning, men det är väl givet. Big improvement på handkontrollen, helt galet. Att slå av vibrationerna är ju ett måste sen när vi kör online. Nästa vecka. Jag känner hover. Du kör exakt. Det här börjar kännas lite så här halv jobbigt. Awkward. How to be awkward. How to be awkward. Nästa vecka så kommer vi köra. Skitsamma. Nästa vecka kommer Orb och ett gäng till från Splay Gaming. Ni kommer ju köra DreamHack. Vi sticker ner till DreamHack och ska spela in Resplay, hänga lite i via Game-montern. Spela lite spel, ha lite tävlingar. Vet inte exakt vad vi ska ha exakt, så jag håller tillbaka. Jag tror att man kan nog klicka. Jag tror att det lättaste är att följa Splay Gaming på Facebook. Där kommer det komma en uppdatering om exakt vilka tider som kolla in beskrivningen nedanför. Ja, och jag checkar in. Jag skulle egentligen inte vara med här nu, men jag kunde inte hålla mig. Så är det ju faktiskt. Du får bli ompysslad på sjukhus med spongebads och... Jag hoppas verkligen på det nu alltså. Men lycka till med kom det. Och sen så, ska du ha en TV i sjukan? Jag skulle ta med mig min... Eller hur, dra med den här. Jag funderar på att slita med mig den. Och, alltså jag har ju faktiskt en skärm. Jag skulle rent tekniskt kunna ligga och gripa där. Men alltså det skulle ju vara så jävla kort. Det kommer att gå fort där. Finns det någon adapter till din iPad? Tänk om man skulle kunna köra så här video in. Och ha en PS4 på en iPad mini. Tablet gaming. Men det finns ju inte så mycket så här. Det borde ju gå att capa snart på typ så här. Sin tablet borde kunna göra allting snart, tycker jag. Men du kan ju capa tablet. Jo, man kan köpa, men man vill spela på tabletten, hade ju varit ballt. Ah, ja, alltså okay. Såhär, HDMI in på en tablet. Skitsamma, vi tar och gamar lite mer och tack för att ni kollade på det här avsnittet. Glöm inte att kolla in videorna som vi snackade om i början också. De kommer finnas länkade i beskrivningen. Yes. Och så giggi bara lite mer. Ha det så bra, syns vi nästa avsnitt. Eller så jag syns var... ni. Ni syns i nästa. Du är... Nej, jag nu är blir det syns i nästa avsnitt. Och... Jag är på DreamHack, han är på sjukan, du är på... Jobbet. Det syns, hej då, ha det bra.